Står här med Mattias Isaksson som möter Emil Superfly Flystam imorgon på Zone Pro League 5. Du kommer ju från en vinst på Stockholm Fight Night. Yes. Hur har uppladdningen gått inför denna galan? Ja, men det har gått bra. Ja. Typ två dagar efter senast så bara körde jag igång igen och så var det bara sparka mitts nere på klubben. Så att, vi satte igång direkt. Stenhård. Ja, vi fick ju se en publikfriande match sist. Mm. Vad kan fansen förvänta sig imorgon? Jag vet, jag tror att jag är med faktiskt lite likadant. Han är southpaw dock och typ jag är ortodox, men jag tror det kan bli mycket spark. Det kan bli kul teknisk match. Det kan bli kul. Så jag tror det här är en av mina fight of the night vad som man kallar det, spaningar eller kandidater. Får leva upp till det. Ja. Emil trodde ju inte att matchen går tiden ut. Vad tror du om detta? Blir det tre ronder? Ja, men det tror jag. Ja, det blir avslutat förut, så då får han försöka, alltså. Då får han jaga. Men nej, jag tror att han är ganska stor, ganska hård, men nej, jag tror jag ska kunna kontrollera. Jag tror jag ska komma ta på poäng faktiskt. Kul. Hur känns det att köra en bur nu? Är det första gången du slåss i bur istället för ring? Ja, det är lite nervöst faktiskt. Jag testade runt lite och hoppade. Det är lite annorlunda ändå. Det är så här, så att man kan ligga mot ringrepen tidigare och typ om någon fastnar mot ringen för att man fast där. Man kan liksom inte ligga och dodga. Alltså. Nej, men det kommer bli kul. Det är väl bara en ny upplevelse. Det blir lite skillnad med skära vinklar och allt sånt där, men det ska nog gå jättebra. Vilka har du med dig i hörnan? Tony och Kevin Mickelson. Vi är väldigt tacksamma för att du tar dig tid nu, precis efter invägningen. Vi ser fram emot att se dig imorgon. Det gör vi. Så vi snackar sen. Klart. Tack.